Jag ser lite skit. Nej, inte jag heller. Kul, 300 ping. Nice, very good. Jävlar då. Fast ditt kort är typ normalt. Oh, Ace is coming. Ah, short! Var jag ensam där? Ja, men jag kan inte göra något. Jag ligger på 300 ping, 500 ping. Yes, Ace! Hade jag bara inte haft sån skitping så hade jag hållit korta för Nils. Ja, oh, vad kul. Men... Alltså, varför ska så många Siljet som ger mig? Alltså, vi måste ju gå. Låg mid. Hyfsat mid. Right. Okej. Du har tid. Yes! Oh yes, så kuk! Det var så otroligt otur. Så fort jag pikar så bara blir jag vit av din flash. Kom. Åh, wow! Oh. One sniper. Det där var ju dåligt. Försvinna? Ja, men nej. Han försvann nästan. Hade jag träffat ett skott till så hade han försvunnit. Vad hände han fallas då? Där ja. Han dog nu. Och jag fick assist. Nej. Jag hade han fall. Ja, men det var inte han fallas. En på A-side. En kan vara fallas. Där ja, Robert! Det var han. Det är sajt. Oh. Du fick honom också. Ja, jag hade mina reflexer bäst. Ja, men det är typ oh. Nu när jag kör full 1B. Så kul. Ja, en bench också. Nice. Oj. Man blir arg, Ludde. Shit, han blir krig. Håll dig. Oj. Han kan inte röra sig av ilska. Oh shit. En på sajt. Han förklarade krig på hela min vampyr. Oh shit, jag dör just nu. Nice. The one after. Vad GP! Vad GP! Vad det gör som var bomb? Vad kan man ta på? Vad kan man ta på? Kist! There we go, 3 kills! Snyggt! Alltså, ja. Alltså... Jaha. Pyroman! Här Robin. Fires! Nu måste du döda någon med den här runden. Mhm. Ja, här har vi 2 AVPs. Hej. Fan, jag tycker det ser ut som att du dödade med... Fick du den? Ja. Fan, jag trodde du fick den med typ flash, men... Bra. Oh, short. Nej. Jag vet inte riktigt vad han är på. Ja, du kan gå fram där och hålla fönstren. Du vinner här lätt.
tid. Åh, oh, snygg jävla spray där. Det är splash sånt, ja. Sista år, tror jag. Nice. Bra. Det finns en AV där borta. Yes, danke. Chilla. Ah, jag fick en kniv! Yes. Öppnade du den? Vad är det du snackade om? Nej, jag köpte den här. Aha, hur mycket kostar den? 60 någonting. Dock så fick jag en gratis för Kina. Fick du en gratis? Ja. Vadå? På Lemon Dogs. Ja, coins där. Och då fick jag en sån här Steam Baron gift card. Så det är så du skaffar kniv? Det är så jag skaffar vapen. Lemon Dogs. Det är så jag typ får alla med vapen. De försöker ta mig. Ja, borde vara clear. Döda för Jepper. Fint. Det var en vid broken wall. Ja, båda är låga på P. Kan de pika mig? Nej, det kommer inte. Därför är snubben som pikar i mid. Det var snubben som brukar pika i mid. Och de har bombarna av. Mm, alla har rotade. Det var nade. Oj, du plingar dig, du. Mm. Tobian, du kan ta det här. Han är låg, du hade taggat. Hoppa. Okej, då ska vi nu. A bolt. Fan! Åh, snitt kökar.